The Jinx. Hallå, hallå! The Jinx och välkomna till Skate Factory med mig, The Jinx. Och vi har ju också Björn med oss idag. Hallå Björn, hur är det? Nu är det med dig. Jo, det är bra. Det är bra. Men du... Var har de här kommit ifrån? Nej, men vad i hell? Jag har hittat en diamant. Ska jag mina den? Vad? På hand menar du? Ja. Den tar vi. Alla, jag fick den. Jag fick den. Var det diamant på den? Nej, alltså jag fick hatten. Min hatt, den hat. Du, han är utanför där borta med. Not for long. Fasen, kunde han spåna där? Jag vet stänger inte, men... ut det här. Så. Ah! Du, Björn. Oh, jag vet hur. De hoppar upp på kistan. Ja. Och sen hoppar de upp på räcket. Ah, crap. Det här är parkour på låg nivå. Men och den som har kommit ut här då? Ja, han hoppar upp här sen. Och sen ner här. Ah. See? Easy peasy. Easy peasy. Men du dödade Sethbling. Ja, men det är lugnt. Jag fick jag fick redstone av det. Ja. Lite roligt faktiskt. Because he likes redstone. Jag tänkte att vi ska försöka göra någon slags portal till Deep Dark framåt. Ooh, är det ska explodera? Ja, delvis är det väl det. Vi behöver sådana här infused... vad heter det? Är det diamanter? Nej, järn är det va? Järn, ja. Infused iron. Är inte det den... Ja, okej då. Men är inte den här nullsgillet? Oh! Du har en liten pillbox-gubbe där. Oh, hello. Var kom han ifrån? Jag vet inte. Har vi mark någonstans? Kanske? Han har ramlat ner. Ah, du, vet vad han gjorde? Han har säkert ramlat ner på trädet. Ramlat rakt ner i vattnet här. Det är inte omöjligt. Vi får kolla upp det sen. Bygga tak med spik på. Jag har byggt en anvil någonstans. Var ska vi ha den? Jag bara sätter någonstans i röran. Vi kommer ju aldrig få i ordning här på något sätt. Ska vi inte ge upp hoppet? Jag lägger en kycklinggården som jag aldrig fick in någon kyckling i. Finns någon sån här autocrafting-grej nu då? Jag fick den inte funka och blev förbannad. Har du den här? Nej, det finns inte. Där har vi den. Den finns visst här. Här finns den. Vadå? Ja, men den är... workbench. Men den funkar inte med autocraft. Är du säker på det? I alla fall inte för mig. Måste I've man tried, ha... man. I've var... tried. Kanske jag tog sönder den. Ja, det är lugnt. Tar du sönder det. För jag fick inte den. För jag hackade den med en iron. Nej, men det ska funka. Ah, där är den. Den åkte ner. Den går ju in i hoppern säkert. Där är den. Så, sen måste man ha såna här... vad är det heter? Där har vi dem. De går ner här. Den. Om vi tar bort dig. Så länge. Ska vi se här förresten. Vad... aluminium brass. Nej, det kan jag inte göra. För fasen. Jag manuellt. El manuel, tror jag. Ska vi se här. Vad tänker jag på? Du tänker på kolbas. Och? Bananlikör. Nej, din mamma tänkte jag säga. Men det är min mamma. Jag tänker på Figgens mamma. Nej, vänta nu. Figgens mamma. Hon är fin. Jag vet inte, jag har aldrig träffat henne. Inte jag heller. Eller jag vet inte. Ja, hon är säkert fin då. Jag hade kassa på. Det var du som fick ha kassan på. Mhm. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vad får jag nu då? Det tar vi ett äpple på. För ni som inte vet om vad det är vi ska göra. Vi ska göra en sån här portal till The Deep Dark. Och då behöver man sån här quadruple compressed cobblestone och... Aj! Den var du inte med på. Nej. Och en sån här, om vi ser en sån här i varje hörn, en sån innehåller 6561 cobblestone. 6000? 500! 500? Men den som är i mitten, den quintuple compressed cobblestone. Jaha, var det mindre? Nej, det är mer. Den behöver 59049 cobblestone. 59000. Ja, jag get to loot it. Och inte nog med det, när vi har fått producerat alla de här cobblestone. But there's more! But there's more, wait for it.
Wait for there's it. More. Då har vi de här unstable ingot och de får man av en järn, en diamant och en divisional sigil. Och det måste vi aktivera och det gör man genom att man har en, om vi säger så här, att det här är ett enchantment table. Ska jag titta på någonting nu menar du eller? Nej, jag pratar med tittarna. Du vet ju redan detta. Ja, okej. Okay. Men du får titta om du vill. Jag vill kolla på lootbags. Du tittar på lootbags. They're epic. They're epic, oh yeah. Och sen tar man redstone. Och så lägger man redstone runt så här. Boop, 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 boop. Aktiverar inte den nu va? Nej. Oh, titta. Och det här gör man. Och han glitchar ut. Han glitchar. Och sen ska man göra detta i fullmåne. Så det är en liten ritual man gör. Fullmåne? Oh yes. Och måste man yla samtidigt? Nej. Det räcker med att småfissa lite. Så, oj, inte den. När det är fullmåne så ska man högerklicka med den här sigillen. Och det är en sån som vi har här. En sån här division sigil. Den är inaktiv, står det på där. Ja. Då kommer den att börja blinka. Och då måste man lägga en gris eller något annat djur på enchantment table. Och sen högerklickar man igen. Och då. Aktiverar man den här sigillen. Men all dirt man har runt omkring kommer bli sån här lila äckelgegga. Ja, okej. Okay. Ja, men det, vi har ingen dirt här omkring i alla fall. Vilket gör att det spånar massor med mobs under hela natten och brinner och har sig. Så. That sounds fun. Men när man har gjort det, då har man aktiverat den här och då ska man, och då har man de här och då lägger man in fortsätt. Då lägger man in en järn, man lägger in den här sigillen och man lägger in diamanten. Och då får man en unstable ingot och den plockar man ut och lägger i sitt inventory. Men man måste crafta inom en viss tid, eller vad? Ja. Jag tror du har 10 sekunder på dig att crafta allting. Inklusive de här unstable ingots, annars exploderar man. Så det är en järnans procedur. Så vi ska se. Jag producerar fun. Oh yeah, så jag producerar lite kobbelgrejer här nu så får vi se hur det blir. Då har jag 64 compressed cobblestone. Ja. Unstable divide by diamond, ja. Ska vi se. Finns det ingen så här uncrafting table? Nej. Disassemble. Så av 9 stackar kobbel så fick jag 71 eller 7 stycken double compressed cobblestone. 71 stycken. Double. Plus en compressed cobblestone som är 9 cobblestone. Coolt. Så då behöver vi bara vänta på mer här då. Oh yes. Här har du ju helt fullt att ta. Så det vi skulle egentligen göra det är att vi kanske skulle sätta ihop en sån då. I alla fall så vi får massor med compressed cobblestone till den här utan att vi behöver göra någonting. Ja, kör på. Det är du som leder den här dansen. Kan du skapa en... och du åker in där. Oj, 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 oj. Så vi har så länge. Kan du skapa en... vad heter det? Yes, master. En yes, master. Varför har den här kommit ifrån? Vilken? Item hopper. Jag satte den där. Jaha. Du kan ju bara sätta... Jaha. Men kan den verkligen... Jag vet inte. Du får ju ingenting in i den. Jag behöver sådana här schematics. Ja, men det är bara till att... Du tar så här. Är det nej, men om du skickar en timme, du hade två. Kan jag skriva över dem som är här redan med det? Jag tror man kan det. Jaha. Use while sneaking to a race. Sådär, blank schematic. Oh yeah. Så då behöver jag lite sån här kobbel. Jag behöver 9 stycken. Så, nu är den blank där i.
Och sen tar man clear crafting. Nej. Varför? Nej. Varför tog du ut den? Ja. Och sen write schematic. Ja, fast nu har du tagit ut den nu. Va? Så. Mm. Men då borde den får vi ju, då den får ju inte in något då den så. Nej. Och men frågan är om att då om det måste göra så här. Att det måste in uppifrån eller? Ja. Jag plockar alla grejerna här nu så får vi se. Ja, men vi kan ju men du behöver inte plocka alla grejer. Jo då. Vi ska ha kobblan här uppe. Ja, ja. Zopp. Och sen tar vi och lägger en lägg iskematiken där då. Är inte den där inne redan? Nej, den hamnade ju ut när du tog sönder den. Den är du blank. Har den på dig. Sån. Mm. Det är ju dis. Så. Mm. Måste den ha ström eller någonting då? Jag provade det. Hmm. Jag vet inte om du behöver för det känns som att en hopper borde ju kunna lägga in saker i. Eller ska den tryckas in underifrån? Det vet jag inte om hon vill göra. jag gjorde ju för fasen såna här. Ja. Jag höll ju på med någonting förra gången. Vad var det för någonting? Ja, jag vet inte. Jag gjorde ju såna item conduits. Ja, ja. Jo, det gjorde du ju. Så om vi då sätter en sån item conduit där. Och så tar vi den. Mm. Ja, jag tittar på med spänning här. Du gör det va? Ja. Den ska vara electrifying. Tjup. Tjup. Så sätter den bredvid den här solpanelen så tror jag den får el från den också. Om den behöver... Alltså varför sätter du den där? Jaha. Jag tänkte att jag ska påvara underifrån. Mm-hmm. Ja, men det funkar inte uppifrån så tar man ju underifrån. Det vet ja, jag men alla. Du, det här funkar inte heller. Men den attachar ju inte. Den fäster inte ens där. Men du har inte satt... Oj, connection to east. Item gravel är stor. Oh, en kung ramlar ner. Ooh. Nu ska vi se. Jag sätter den så då. Nej. Mm, går bra det här. Nej, jag gör den fasen inte. Men du behöver inte wrencha den på något sätt då. Oh crap. Oh crap. Nothing happened. Item conduit. Aha. Nej. Men vänta lite. Item conduit sätter du east. Ja, det går inte att toucha på den. Heter inte de där wrench? Oj. Den gick att ta bort med en sån. Jag tror fast inte vi får till det här på något sätt. Coolt, den finns i sig. Nej, jag tror att vi får... Nu händer någonting här. Extract. Ja, här ska måste jag sätta... Extract, insert, extract. Active with sync... Du! Nu men den får ju inte in till den. Det är ju det som är active problemet. Windows. För du behöver ju att den inputtar också till... till den här nere, workbenchen. Och den gör den ju inte, den connectar ju inte där. Channel green insert disabled. Mhm. Vad är det där för något då? Extracted items has no valued receives no items. Nej. Gris. Mhm. Gris ja. Ja, jag tog pork ifrån grillen. vet du vad vi gör istället? Nej. Vi skiter i det. Och, ja, vi gör det så länge. Mm. Vi behöver ett ME-system alltså. Du, vi behöver ett ME-system så mycket så det är helt sjukt. Ska vi sova? Ja, det kan vi göra. Men det är ju inte natten. Försöker du lura mig? Ja, snart är det. Vad gör du? Försöker du lura mig? Jag tänkte bara så här. Att, ja, vi får ju sätta tillbaka det här också däremot. Nu. Vilket då? Pulverizers och allt. Ja. Oj, den gick och ändrade. Fast behöver vi göra den just nu? Cable only. Standard. Nej, kanske inte just nu. Men det är kul att ha
Vi kan få diamanterna får vi ju från gravel i alla fall. Så jag tänkte vi kör en sån här harvest istället. Det kan vi göra. Mm. Så jag tar en plant där. Jag tar och sover lite då. Mm, räcker med att du sover ju. Men Kise, nu får du hia dig. Jag tror det var din mage. Nej, det är katten. Ja, jag åt en katt innan så det är min mage. Så, frågan är om man sätter dem så här. Skulle du kunna hämta strömmen som sitter i den här generatorn som är där borta? I lavageneratorn? Mm. Som sitter ihop i alloy. Yes. Den som är bredvid där jag är. Ja. Och sen? Kan man inte... Oh, creeper. Whoa. We got a live one. Han är död. Oh. Ja. Var det ett skelett som sköt eller? Ja, han sköt när han ramlade ner. Cool. Titta, här kommer en häxa. En häxa? Där kommer den. Boom. Nu kungen. Ooh, boom. Sa du kungen eller pungen? Kungen, ja, giant waffle kom ner här. Jag sköt den. Jo, jag skulle ta bort den här, sa jag. Yeah. Padum och energy conduit tar vi också med. Ifall vi behöver göra lite dwit-dwit. Men du, behöver vi... och idle. Var har vi den någonstans? Strömmen. Ska jag sätta den någonstans? Sätt han typ... Eller sätt han här. Precis under där. I mitten. Där, ja. Så sen tar vi... Nej, du tog med dig elen, eller? Ja. Yeah. Eller conduit is that. Ja. Då borde nu så. Ström. Oj. Och yep. Då... Han, titta! Han börjar plantera uppe. Oh yeah! Oh yeah! Saplings, oh yeah! Är det i 3x3 lägen då den lägger ut? Ja. Yep. Varje sån ruta är 3x3. Ja. Oh. Cool, cool, så frågan cool. Är om Sheer Leaves, yes. Den har ingen ström den här. Du, hade vi mer ström vi kan slänga in? Mer ström. Jo, vi skulle kunna ta en av de här solpanelerna. Redstone conduit är det vi inte. Där! Ja. Jag har energy conduit här. Jag gjorde 32 stycken förra gången. Vi kan ta den här. Culinary generator. Den är rolig. Den har ström. Jaha, du ville ha mer. Jag tror du ville ha mer ström i. Nej, jag vill ha en kista nu. Mängd ström. Nu gör jag grisström. Jag behöver en järnkista. Jaha. Ja, men järn har vi en del av. Eller en diamantkista menar jag. Men vi har ingen diamanter, va? Nej, det är lite knapigt med det just nu. Har vi block of coal? Vi kan göra en järnkista kan jag göra då istället. Gör det. I'll do that, du. Jo, du. Du. Gör det. Woop. Jag behöver en kista. Du. Va? Peanut. Jag tror det var en jättestor bajskorv. Du hoppades på att det var en fysis. De har vi inte sett. Det var länge sedan vi hade en bajskorv nu. Ja. Vi har kommit en ganska bra bit sedan dess. Ja, vi har kommit upp oss från bajs. Vi har kommit upp oss från bajs. Oh, those times. Det var på min gamla... Det var andra tider det. Måste den stå så att den lutas ner för att det ska kunna dras ut? Ja. Den här tanken. Vilken tank? Aj. Det är tanken som räknas. Lavatanken. Fan. Eller den drar inte ut. Jag har inte aktiverat den. Vilken aktiverat? Lavatanken? Ja. Det här är konstigt. Den ska gå in i generatorn. Jaha, den är här. I'm confused now. Den jobbar... Bucket. Det här borde ju funka bra, tror jag. Okej. Kan jag inte göra så här att vi tar... Nej. Har vi ingen vattenflaska? Vill du ha vatten? Jag har. Eller vad menar du? En... Water we can. Ja, det har jag. På mig. Jag har en med nu. Du, kolla träden du. Yay!
Men jag tror faktiskt... Aj, tack. Varsågod. Det är ingenting, den har inte gjort någonting där. Du? Mm? Har du en... Kan den kommer inte in i lavan här. Det... jag satte på fel kanske. Ja, vi gör... Tror vi... Kan vi inte göra så? Nej. Så, och sen tar vi den här då. Mm. Harvesten. Där. Oj! Oj, vad den spottade ut här. Det där bara sa zapp. Vad redo blir det? Nu drainar den. Yeah. Nu. Chill leaves, small shrooms. Det vi måste också göra sen att vi måste ju... Den här kommer ju fyllas upp med sludge. Så vi måste ju ha en sån här sludge drum eller vad de heter, va? Okej. För att vi måste få ut den här sludgen. Mm. Jag ska se, hur har vi en sån drum då? Transfer nodes, okej. Okay. Har vi någon sån här liquid, det har vi va? Vad menar du, liquid? Liquid duct eller något sånt där. Ja, jag har en transfer node för liquids. Har du? Ja, jag har en på mig. Vad ska jag sätta den? Ja, vi väntar lite med den bara. Kommer de här uppifrån eller vad? Ja, nu åker de in i kistan. Jo, men jag menar sludgen sen. Ja, den kommer då från sidan, tror jag. Sidan på harvestern? Ja, men. Ah, där ja. Ser jag då. Ah, nej! Så. Men om man sätter en... Det är så ja, konstigt. Men nu har den sludge i sig. Behöver man sludge till någonting? Ja, vad kan man göra med sludgen? Vi kollar. Sludge. Du. Sludge drums. Sludge överhuvudtaget. Usage. Nej. Sludge bucket. Vi kan göra sludge ammo. Sludge boiler. Jaha. Sludge boiler. Ja, så kan man ju få någonting av den här boiling. Ja, kan få dirt och sånt av det. Lite weird. Men en sludge drum då? Liquid storage drums. Aha. Är det allt den kan göra så är jag lite besviken. Vilken då? Sludge. Om det bara är en sludge boiler. Att om du kokar sludge så får du dirt, clay, sand, gravel, red jävlar, sand. Jävlar, det är träd. Kolla. Limestone sand. Nice. Och den käkar allt. Ja, oh, det här skulle vi ju haft i början av. Nej! Oh! Nej! Den tar den! Oh, holy crap! Shit! Oh, shit, folket! Oh, they're angry. Den tar fan allting. Den tar hela träden. och det åker in i kistan med. Oh, holy shit! Holy smokes! Alltså, det här var faktiskt oväntat roligt. Det tar hela. Alltså. Vårt träd! Åh, nej! Behängt! Ta det med där uppe då. Ja, han får nog fortfarande på. Ja, det ser ut som att ni gör det. Jag ser det flyger partiklar ut så. Nej! Vårt träd! Har de slutat nu? Nej. Har de det? Jag ser inte längre, men... Nej. Du, vänta, det kanske är fullt i... Nej, den håller på att dra in rubbery leaves. Ja, det gör helskott. Du, vet du mycket? Vet du mycket dirt vi har nu? We're set for life. Oh yeah, oh for yeah. For life. Du, vi ska ta en sån här. Ja. Oh. Och så tar vi... Men du, vi skulle kunna bara plantera såna här rubberträd ju. Ja, oh, sådana stora menar du? Ja. Du? Ja. Nej. Det låter farligt. Det låter farligt bara. Ja, det gör det. Men visst kan den hålla på ett tag. Vi kan göra det långt ifrån... se, hit ska jag ta. Ifrån vår bas. Nej, vad la jag ner dem? Här borta la jag ner dem säkert. Där är mina droppers. Så behöver vi en kista. Du? Dirt. Oak saplings. Mm. Hur många sådana har vi?
Vi börjar med att sätta ut en oak barrel. Vi sätter en hopper. Får den ner något nu förresten? Nej, den drainar inte. Nej, men du, sådär kan du inte göra. Nej. Nej, du får ju trä och allting på den nu. Trä? Så den kommer ju... Ja, du menar att vi måste sortera? Ja. Aha, ja, ja. Men då sätter vi en item node med sorting där då. Det skulle du kunna göra. Hur fan gör man det? Har du sett en sån... Menar du en hopper igen? Har vi inte... En item conduit kanske? Ja, jag har ingen... Ja. För den... Det, sen, den kan så. Du... Kan du ställa in på den? Signal... Frågan är vad den ska... extrakta för någonting? Sapling. Inte saplings kanske, men löv ja. Det man kan göra det är ju att sätta en oj. Ja, du sätter så. Rubber leaves och oak leaves. I alla fall oak leaves är ju det som är det primära. Men jag vet inte hur jag sätter dem. Ja. Oj. Connection to down. Varför går den upp då? Den ska inte gå upp. Nej, jag har den är avstängd där nere. Oh. Så. Jäklar, den har växt upp ett träd till. Ja. Annars är det ju så, den tar ju bara... Den håller fortfarande på. Den vi gör med hur mycket dirt som helst. Holy smokes. Vilket jävlas avsnitt. Vänta, connection to the outlings. Sen då? Vi har outlings till förbannelse. Det är jag som plockar men hur, på. Men hur i... Ja, tar vi bort den. Vi gör så här. Vi kommer ha jättemycket oak leaves ändå, väl? Mhm. Vi sätter en... Fast nu har vi inga... Sätter vi... Akta! Jäkla! Vi har ju faktiskt inga saplings nu. Ja, de behöver... Får vi inga saplings av det här, nej? Nej. Det är inte bra. Vi har my trusty axe. Men vi kan ju köra en... Rubber saplings. Sharon. Nu får vi massor med rubber saplings. Så den här kommer inte ta den här förrän vi är klara där uppe. Ja. Vi får in saplings i alla fall, ja. Men rubber saplings är ju inte samma som det trädet. Jag stängde av så den shearar. Nu kolla! Jaha, det var du som tog den. Ja, det är jag som tar här nere. Vi kommer ju ändå bli av med det så... Oh, chunk load. Oh, yes. Oh. Men nu har vi i alla fall lite sån. Oh, där ramlade ner ett skräck. Vilken grej. Den tar ju, ja. Så, vi har nästan en full kista med... Blöv. Ja, men. Ja, du, här kan man hur går det här uppe nu då? Aj. Tog jag bort. Du sover? Ja, jag sover. Låt mask. Oh yes. I knew it. Du gärna ju mycket trä upp med ju. Mm. Rubber har vi en del också nu. Kan man ju lugnt säga. Mm. Kanske var bra att ta den ändå, men ändå inte. Nu lär de komma ner snart här ju. Vad sa du? Mm. Oh yeah. Titta. Oj. Nu får vi massor med rubberträ i alla fall. Ja. Men den tar väl oxen också då? Efter. Ja, de lär ju komma sen. Och då lär vi få lite saplings där väl? Ja. Oak saplings. Jag tror vi har tre stycken kvar eller någonting. Slut på pilar. Oh, nu kom... det är ju han, vad heter han? Gud, eller han där. Lackling. Han, Lackling, ja. Mm. Gammal jag såg Minecraft. Det direkt på honom. Jag bara, ja, men det är ju Lackling, ja. Det gammal Minecraft som börjar streama, va? Tror jag. Alltså, ingen aning. Jag bara så namnet när jag höll över honom. Han är kompis med, vad heter han? Paul Source Junior i alla fall. Aha.
PSJ. PSJ, de brukar fira semester och sånt tillsammans. Jaha, ska vi se, vi ska ta den här och så ska vi titta på sista och sen så ska vi säga hej då. Mm, ska vi göra. Det börjar bli tid att natta barnen och mata katten och mata gå katten. I skolan. Ja, jag vet inte. Klar, men kom igen där uppe träge. Men det blir mycket ljusare nu på något sätt. Ja. När vi blev av med trädet Bengt. Gamle Bengan. Gamle Bengt. Du, var tog den vägen? Vilken? Är skylten. Ja, den råkade gå sönder. Jag råkade ta bort den. Jaha. Så, du. Jag så här. Du, att vi har rubber. Kom hit då får du se. Ja, jag kommer. Då ska vi ta ut. Oh yeah. Nice. Nu är det snart slut. Nu är det snart slut. Ah. Ramlar han snart. Jag tror det är en katt jag har vid fötterna här. Nu, ja. Nu, och nu. Tar vi andra trädet här nu också. Mm. Där. Men satte du den till att inte ta saplings nu eller Shira? Ja, Shira ingenting nu utan nu tar han bara saplings. Jaha, då bara breakar den, ja. Mm. Interesting. Ja, yeah, och så samlar han upp alla. Mm. Vi har 10 stycken saplings. Ja, men det är bra. Det skulle man ju faktiskt behöva. Hur gör man då? Man tar de saplings och så sätter man dem i. Ja, du sätter ju dem i. I inventorien där. Precis. Ja, nu drar den ju. Precis. Åh, jag fick en till. Ja, det är nice. Det är nice. Det är vackert. Och vi har trä också. Ja, du. Du, vi har djungelträ till förbannelse och tillbaka. Det här var ju riktigt bra. Men har ni tittat denna hit så tycker jag att ni ska gå in på Björn TSGs kanal. Björn TSG på YouTube. Och slänga en liten prenumeration och sen kan ni tumma Björn upp filmen. TSG SE. SE också, ja. Och sen kan ni tumma upp och prenumerera på mig också så blir vi alla glada. Så ses vi nästa avsnitt. Ja, kommentera gärna. Ska vi ta och bygga ett nytt stort träd? Lite annanstans kanske. Eller ska vi låta det vara för tillfället? Ja, vi låter. Kolla, den redan vuxit upp där ju. Ja. Nu vi låter tittarna bestämma. Ska vi ha en ny Bengt eller ska vi låta Bengt få vila i frid som han gör här nu? Ja. Det står RIP Bengt. Men vi hörs nästa avsnitt. Det gör vi. Ha det bra.